Godmorgon internet, eller faktiskt god eftermiddag för att idag har jag behövt tid att plugga. Jag har läst 333 sidor rapport och det är naturligtvis Mary Meekers fantastiska trendrapport om, om internet som hon har gett ut i många år. Hon är ju 59 år idag, hon började på Morgan Stanley och sen så blev det Klein Perkins och nu kör hon sitt eget bolag. Och en hållpunkt på internet är varje år när hon levererar sin internettrendrapport. Jag har att den här första gången, jag skrev om den tror jag var 2007, eh, och 2010 så uppmärksammade jag någonting som jag tänkte att vi skulle titta på idag och göra ett retrospektiv tillbaka på. För det har Mary själv också gjort. Eh, men jag ska börja med att säga om den här rapporten, den är alltså på 333 sidor och det är inte så jäkla mycket nytt egentligen. Utan styrkan i den här rapporten det är ju hur hon sammanställer det på, ett, på en plats och, och hur hon ser till att ibland liksom skära det här datat på ett, ett, ett sätt som gör att vi kan se, eh, att vi kan se utvecklingar på ett tydligt sätt. Um, naturligtvis, det finns stora glädjeämnen här. Det är ju kul att se att 51 av världens befolkning äntligen är online på internet. Det är kul att se hur 5G kommer att göra intryck framöver, hur, hur vi överhuvudtaget, liksom alla kurvor pekar mot att vi, att vi blir fler som är uppkopplade på ett bra sätt och kan dra nytta av kraften i internet. Um, och Det där är intressant. Men det jag framförallt tycker är häftigt, och det var det jag uppmärksammade 2010 också, det är när hon som sagt ställer saker mot varandra och väger in två helt desperata värden eh, som gör att vi, att vi liksom får en ny blick på någonting. Eh, och det har hon då bland annat gjort med det som man kallar för time spent, alltså hur mycket tid och uppmärksamhet levererar vi åt olika kanaler får vi väl säga. Print, radio, tv, desktop och mobil. Och hur mycket annonspengar går det in i de plattformarna? Och när man då tittade på den här, den här sammanställningen 2010 så kunde man till exempel notera att vi la bara 8% tid i mobilen. Men att vi la ännu mindre annonspengar, där bara 0,5% av annonspengarna gick till mobilen. När vi tittar på de siffrorna idag så är det 33% av vår tid som går i mobilen och faktiskt 33% av annonspengarna är i USA in i mobilen. Och, och, och det, här, det här känner vi ju förmodligen, va? vad vi kanske ser lite mindre av det hur sånt som print minskar. Där vi 2010 eller 8% av vår tid i print men 27% av våra pengar i print. Och nu pratar vi ju jättemycket om hur print här då, det innefattar i dagstidningar och magasin, hur det går dåligt för den branschen och hur annonspengarna flyr därifrån. Men när vi nu då tittar på 2018 så har vi alltså minskat ifrån 8% nedlagd tid till 3% nedlagd tid. Och annonseringen där har minskat ifrån 27% av annonskakan till 7% av av annonskakan. Men det som egentligen är fascinerande där, det är att är det är ju fortfarande en diskrepans när vi lägger mer annonspengar än tid i den kanalen. Och allting pekar mot att det här kommer liksom jämna ut sig över tid. Eh, vi kan också titta på till exempel tv, där vi, där vi 2010 la 43% av tiden och 43% av annonspengarna. Nu har det sjunkit till 34% av tiden och 34% av annonspengarna. Och, och tittar vi på, på eh, internet på desktopen så ligger det nu på 18% tid och pengar. När det 2010 var 25% tid och 19% pengar. Så de här kurvorna de balanserar ut sig och jämnar ut sig. Men vi ser ju också den här enorma momentum som det är för mobilen som, som en plattform för oss. Där vi tillbringar allt mer tid i mobilen och följaktligen så följer annonspengarna över. Och Då skulle jag vilja säga två saker om det här rent generellt, med när vi betraktar statistik. Det ena är att vi behöver göra det som Mary Meeker gör i den här grafen. Att vi hittar två olika värden och så ställer vi dem mot varandra. Vi väger ihop dem för att det är då vi faktiskt kan göra någon slags ordentlig sense ur de här datan. Att, att det, det liksom inte handlar om vanity metrics längre, utan det handlar om riktiga värden som vi kan göra nytta av. Och det andra det är naturligtvis att vi måste använda sådana här siffror, inte som absoluta tal utan som, som trendsiffror där vi ser utvecklingar, där vissa saker ökar, andra saker minskar och att vi därmed förstår liksom vad det här kan betyda för oss i vardagen. Um, jag ska inte rekommendera dig att läsa 333 sidor rapport från Mary Meeker men jag tycker du ska gå in och titta på en timmes presentation med henne i alla fall. Hon har en väldigt unik presentationsstil också där hon drar igenom de här siffrorna. För att utöver det jag har sagt här nu som jag tycker är viktigt, alltså att fokusera på rätt sorts värden och att fokusera på trender, så får du ändå en bottenplatta i den rapporten på vad som är viktigt att veta om internet 2019. Där var En sak idag, mig Joakim Jardenberg. Det kommer en ny imorgon på eh, garanterat ett helt annat tema. Häng med!